Så du får inte tro att jag bara vill undvika dig. Jag flyttar från stan för att jag inte vill bli påmind hela tiden. Ibland känns det som att jag skulle bara vilja släppa taget om allt och hoppa. Kom. Jag hoppar. Kom igen, släpp förbi mig. Backa, backa! Kom igen.